Yankee. Yankee. Kan vi inte kolla så Yankee på tre? 1, 2, 3. Yankee. Oh, vi ska käka Ghost Chili. Typ näst, världens näst starkaste chilipeppar. Och det här ska bli jävligt intressant. Den som klarar sig längst efter att äta upp den här utan att dricka vatten vinner. Och det kommer komma upp det här ljudet varje gång någon åker ut. Det är ljudet. Så jag sa att min är störst här. Ta bort den där kvisten. Skål, sånt har jag. 3, 2, 1, det är Jolo. Den smakar inte gott. Ja, min näsa. Ah, jag spade. Fan vad du är Mattis! Det brinner! Jag spadade säkert inte! Min hals brinner! Jag vill dö, Tobbe! Vänta mjölk! Det finns is! Vänta mjölk! Vänta mjölk! Vänta fram mjölk! Mjölk! Is! Jag vill dö! Jag går spi! Aldrig igen. Den här skitbordet fan var olagligt.